Fredrik man hoppas på. 53-åringen som kom från Ljungskile och här kommer jättechans för, och vilket läge för Edari. Oj, vad snyggt! Omar Edari. Ja, vad härligt han gör det. Han tar sig fram, han tar med bollen. Oerhört fin mottagning och chippar den över en helt chanslös assyriska målvakt Malmqvist. 1-0 till AFC. Omar Edaris fjärde mål. Ja, det är ett fantastiskt assyriska, förlåt, AFC-anfall. Och ett sämre försvarsspel i assyriska. Vi tittar på målet här igen, hur det gick till. Kolla på den mottagningen från Edari. Och så chippar han in den elegant. Gaete Modja fanns i mitten. Väljer att fortsätta spel på högerkant. Ja, vad bra. Här kommer läget för Buya Touray. Och där sitter 2-0 för AFC. Mohamed Buya Touray. Och vilken fantastiskt fin långboll. Oj, oj, oj. Mardrömmen fortsätter för assyriska. Och det här tittar vi på en gång till. Titta på den här passningen. Perfekt avvägd. Och det är ju slarv av Malmborg som inte kan nicka undan.